För ett år sedan testade jag massa TNT-block i Minecraft. Och sen dess har ett dussin tillkommit och idag ska jag tillsammans med Marcus och Maxmix testa allt nytt. Lämna likes! Marcus, vad har du i handen? Jag har en väldigt, väldigt fin TNT här. Ja, den är inte fake på något sätt, bara så att ni vet. Den heter inte fake TNT. Här ska ni få se. Kolla på den. Oh. Den är exakt helt men... normal. Exakt ja, så den ska den vara. Den ser inte alls onormal ut ju. Testa tänd på den här. Okej, okej. Jag backar lite, känner. Men innan vi fortsätter vill jag passa på att nämna att länken till datapacket finns i beskrivningen om ni själva vill kolla in på det. Men Marcus... Vänta, det var ju typ vanlig, eller? Det är helt fejk. Ser du solen där borta, okej? Okay? Jag har tagit ner den och gjort det en TNT, okej? Okay? Sol-TNT, ja. Oh my god. Ja, ja. Det känns som vi hoppar till någon extrem nu, så att... Lycka till! What? Vad har man gjort? Det är skjutet! Oh my god! Oh my god! Vad är det här? Dummedagen är nära! Oh nej! Jag känner att jag har motsatsen till det där, för jag har Frost-TNT. Okej. Vad cool den ser ut. Den här kan ju inte vara farlig, eller? Jag känner att jag kan stå nära den här, typ. Vad var det? Åh, man fryser sig! Jag trodde att den skulle frysa vattnet, men jag antar att den bara var liksom... Det var bara att man fryser. Ja, men Marcus, eftersom att din första TNT inte var så himla bra, så du får ju visa något bättre, okej? Okay? Vad har du uppfunnit nu? Min absolut senaste uppfinning är den här. Det är en TNT-kanon. Okay. Så kolla här! Oh my god! Eller, här är min absolut nyaste uppfinning, TNT-kanonen, som man sätter sig här in. Det går! Eller jag menar, klart det går! Och sen kan man skjuta här då, så bara pang. Du kan testa den här. Och så att du vet, här är targetet. Du nu. Här är targetet. Och så klickar du på den där knappen som man ska klicka på. Den knappen, ja. Ja. Det blir högre, det är högre. Dra på basen här, kolla. Så ja. Oh my god! Sikta noga. Jag ser knappt targetet. Jäklar vad du flög. Oh my god! Okej, vänta. Max, ta taget eller? Träffar jag taget eller? Nästan. Är du ganska... Åh, där! Alltså, det här är en paradisö, okej? Okay? Det är vulkan här, okej? Okay? Det är vulkan. Du kommer svälla ner, okej? Okay? Då är ni redo. Ja. Håll i hatten! Ja. Det är bra att göra detta bredvid en stad. Oh my god! Det kastar också lava! Det rinner bort. Jag tror att den här TNT'n är som en Pokémon Evolution, för att det finns en TNT som är lava TNT. Ja, men jag har ju den här. Ja, du har den. Precis. Men Max, den där var usel mot byn. Alltså, byn står ju nästan oskad. Du, vad har du för bra idé då? Okej, okay? Säg ditt trick. Kom och kolla här. Lightning TNT. Ja, vilken bra idé! Yeah. Slå på den. Oh my god! Det är inte heller så mycket skada, så Marcus, din tur! Det är lite sikt att behöva lägga ut TNT, det vet ni ju alla. Ja. Så varför inte ha en gående TNT? Vänta, har den ett huvud? Ja, kan du köra vi? Oj! Vet på då? Nej, det är inte... Åh, vad gör! Det går! Ja, alltså... Vänta, ska vi döda varann nu, eller vad exakt. Är vi... Vi lyckades ju inte spränga en hel stad, så jag tänkte vi kan i alla fall spränga ett hus. Och jag har bästa lösning på det. Vi kan ju börja med det simpla då, en rocket, okej? Okay? Det kommer vi ta sönder hela det här, okej? Okay? Vi testar och ser, okej? Okej. Åh, de åker ner igen! Okej. Nice. Jag känner ju att vi måste steppa upp det här med en meteorit, okej? Okay? Så vi testar igen här alltså. Gud. Det kommer med meteorit borta! Fri! Den är ute efter oss! Oj! Den åker ner hela vägen! Oh my god! Jag har ju lite av ett svar på den där. Jag tänker Shooting Star TNT. Ja, ta den på den, Max. Det är ju det! Oh my god! Oh my god! Titta nu!
Oh my god, det var ju mycket bättre än min meteorit. Ja, alltså, än du... så länge har du bara typ vittrat bort lite grann. Så ja, jag tänkte att varför inte köra en withering TNT? Är ni redo? Mm-hmm. Ja, det är klart. Jag tror inte ni är redo för det här kommer vara helt galet. What? Åh! Cool! Fler, på med fler. Tänd på det. Ja, då kör vi. Det är riktigt cool effekt, ja. Men det räcker inte. Det här, alltså, det är fortfarande för lite. Vänta, kom här grabbar, kom här. Alltså wow, jag hittar ju värsta stället här. Wow, alltså, jag har en kaboom här. Ja, kaboom! Okej, okay, är ni redan för kaboom eller? Okej? Okay. Ja, visar vad jag går för. Här kommer vi ju spränga kaboom alltså. Oj. Oj! Nej! Det här är en impact TNT. Vi testar i alla fall. Ja. Oh my god, rätt! Och så om jag gör typ så här och kastar ner... Exakt, då sprängs det på impact. Om vi har en vanlig TNT och så gör vi den längre. Då måste den ju sprängas mer. Så den här kommer att vara fin. Det sprängdes av långt. Okej, men då kanske vi behöver en som ligger ner istället. Jag är så redo. Men då kör vi igång den här då. Det jag tänker är en TNT i en TNT, alltså en TNT. En TNT. Oh my god, det här måste svänga. Och så blir det mindre. Eller om det är större. Oh my. Där snackar vi. Oh my. Och jag har svaret på den för att laga skogen. En tree, en tea. Men vänta, då sprängs. En farm TNT. Ja, okej. Okay. Ja, kolla på den här, ska vi se att vi löser alla våra hungerproblem. Vad långsamt är du? Vad händer? Oh my god. Vi kanske behövde farmland. Ja, det är det ju. Det glider upp under tiden. Ja, så att det sprängs loss. Nej, okej. Sprängning gör ingenting. Repeating TNT, okej. Men eftersom att jag repeatar så måste jag repeata och spränga den här. Oj. Den repeatar. Jag repeatar det här med två repeat, okej? Okay? Repeat, okej? Okay? Repeat. Ja, please. Nu är vi vid mesabiomen och det här är en av de jobbiga biomerna för att gräva sig igenom. Så jag tänker en tunnel TNT. Men det ser ut att vara riktad åt ett håll. Vi kanske får lägga den här nere, typ där. En grotta jag alltid vill ha. Har du lägger ut ett med facklor? Det här var gullig i det. Och sen kan jag också sätta ut dem lite hur man vill. Ja, men finns inte det här på ditt Gekko, Marcus? Din tunnel var ju bra och så, men alltså jag har ju något mycket bättre, okej? Okay? Och det är en laser TNT, okej? Okay? En laser TNT, okej? Okay? Alltså, tro mig, oj. Varför går det till mig? Jag försöker alltså. Jag undrar om du måste ha typ mobs att skjuta, kanske? Eller? Nu! Oh my god! Ja, men jag... Ja, men exakt. Det var ju precis det där jag menar. Oj, som TNT. Wow. Har ni några andra bättre idéer, eller va? Potion TNT. Och den här kommer ta och göra potion över hela landskapet. Kolla på den. Oh my god. Jag blev blind. Grisen flyger. Min sista TNT här som är en random TNT. Vi får läsa. Okej. Det blev en sån. TNT. Wow. Vet vi hand om alla grisar förutom den här jäken. Jag har bästa lösningen för det, okej. Lägga acid på den, okej. Det hamnade oss också. My god. Vi fräter. Alltså, den här är inte bättre, men jag måste bli av med den. Så jag tänker Killer Rabbit TNT. Så kul! Ja, jag gissar att den spånar Killer Rabbit. Oh my god. Oh my god, hur var svensk? Alla ute efter du nu. De heter ju grejer. Det är Killer Bunny. Så är det. Jag sa Fire TNT. Alltså, jag känner att det behövs i den här situationen. Det blir barbecue. Ja. Wow! Det hade jag inte förväntat mig att det skulle vara en sån här barbecue. Det blev en all you can eat istället. Det här är underwater TNT. Men ingen TNT kan sprängas under vatten. Det vet ju alla. Eller hur? Jag är inte ens taggad längre. Alltså det kommer...
Wow, det händer någonting faktiskt. Oh my god. Sen har vi Trap TNT. Ja, det är... Åh, är det när man går nära som är små? Ja, kanske. Aha, just det. Ja, det är det. Ja, men precis. Så, då är vi på den sista. Och jag tänker att vi ska egentligen bara fira att vi har sprängt på en TNT genom att skjuta en firework TNT. Okej, nu kör vi. Ja, let's go. Vad fint. Oh my god, det är ju massa grejer. Vi har nu samlat alla TNT-block på en och samma plats. Nu tänder vi. Oh my god. Oh my god. Alla ser normala ut. What? Wait. Så nu smäller vi alla vanliga som smäller alla udda. Oh my god! Oj! Ja, och så kommer det kometer och grejer!